Hej och välkomna till en ny video här på våran kanal. Nu var det ännu en gång som det var jättelänge sedan som vi sågs. Och jag kan bara säga så här, det kommer bli bättre. Nu är det sommar, det finns mer tid för ledighet och mer tid i våran vardag att spela in härliga videos till er. Den här videon sitter jag faktiskt och redigerar just nu. Och jag bara kände att gud vad dåliga vi var på att liksom ge någon introduktion eller ge liksom en inledning så att ni fattar vad vi höll på med. De var ganska oplanerade vloggar och Jolin var den som höll i kameran ganska mycket. Vilket i sin tur ledde till att hon typ har filmat sig själv där man ser typ hennes mun eller alltså hon har inte filmat hela sig själv och det blir inte alls roligt att titta på. Så därför tänkte jag att jag gör ett litet intro här till hela videon och förklarar vad vi gör för någonting i den här vloggen. Den här vloggen är en egentligen summering av våra två härliga långhelger som vi har haft nu här. Kristi himmelfärd och nationaldag med klämdagar. Så att vi har klippt ihop en liten glimt ifrån de här dagarna så att ni får se vad vi har hittat på. Och vi börjar att kika på när vi åkte en liten sväng till Kolmårdens djurpark. Så vi kikar på det här. Jag har blivit en 20, så jag åker två gånger. Det här är tredje gången. Jag vet vad kamerorna, så jag kommer göra antingen sådär, eller sådär, eller sådär. Är du taggad eller? Eller sådär. Är du taggad? Ja. Är du taggad? Ja. Är du taggad? Nu var det låt där. Jag tror det är extra konstigt. Vad är det med det? Oj, oj, oj. Ni jagade. Och nu kommer kamel. Nu kommer kamel. Massa, vad roligt. Yes, där var vi på Kolmården. Jolin har äntligen kommit upp i längden till att få åka Wildfire, vilket hon är superstolt över, så att det kommer bli många härliga turer där framöver under sommaren tror jag, om jag känner henne rätt. Vi kan fortsätta, vi går vidare och kikar på när vi var i Sandviken. Hello, vamos a bailarlo. Es difícil disimular lo que pasa por mi mente cuando te tengo de frente, yeah. Esas ganas de tocar ese cuerpo lentamente, divertirnos malamente con tu piel. Baila hasta que la noche se acabe, bailamos salsa y reggaetón. Hermosa y a tu cuerpo lo sabe, que bailas con esa pasión. Si lo haces como eso lo mueves, yo me imagino eso en acción. Chica, sé que tú tienes la clave, baila conmigo esta canción.
canción. Baila conmigo, tú no bailas con cualquiera. Hagamos de la fiesta nuestra cita en primavera. No estamos para acordarnos de tantos malos momentos. Estamos para disfrutar y vivir una nueva era. La más loca, la que más se atreve. La envidia de todas las mujeres. Está soltera y también como lo mueve. Esa cosa sí que tiene poderes. Vill vi ha tagit sitt första dopp? Se om han vågar en gång till då. Sveriges nationaldag, och vad passar då bättre? En glass och svenska jordgubbar. Yum, yum. Sist men inte minst så får ni hänga med på en helt fantastisk dag ute i skärgården tillsammans med min syster och hennes familj. Vi bjöds på otroligt härlig dag med sol, bad, musik, dans, lek, huggorm som fångades i handen. What? Och en crazy movie av våran galna familj. Så vi kikar på det här. Välkomna till en ny härlig solig lördag. Idag ska vi ut och åka lite båt. Så vi är i Stigeborg nu och väntar på Jenny, Jocke och Colin som ska hämta upp oss. Me encanta el look de la nueva era. Dile a Mike que ya le encontré nuera, que esa nena ya es mía, la loca para afuera. Así que tranqui, tranqui, que ella se lo goza con un funky, funky. La beso y brinco como un monkey, monkey. Es tan dulce que le dicen pinky, pinky, bebé. Eres mi miel, mi Anabel, tu favorito y tu perro fiel. ¡No, soy! ¡Ya! Se te ve tan bonita en esa tanga. Dale, muévelo, muévelo, muévelo. Cuando el puente tripe a mitad on the floor. Hur härligt har vi det, Elin? Om alla bara sitter still sen så löser jag det. Aj, aj, kapten. Stänker ni på varann? Kom då! Hjälp! Nej, du! Din lilla busunge! Hjälp! 1, 2, 3! Jolins premiärdopp! Jo, det där räknas väl. Hon doppar ju hela magen. Ja, det. Fast du är ju torr på ryggen, Jolin. Det är lite för grunt. 1, 2, 3! 1, 2, 3! Åh, nej! Det är så himla... Åh, jag ser ju inte här! Jaha! Men Jolin, ska jag visa hur man gör då? Oj, jag ser ju inte här! Och se då, om du vågar. Ja. Jag vet inte om du behöver. Nej. Med den där smutsig! Jag tar bara den fett. Klara! Färdiga! Kör! Woo! Bra, Wilmer! Klara! Färdiga! Kör! Alla! Alla doppar sig! Woo! Kommer grabbarna tillbaka från fisketuren. Se om de har fått någon fisklycka.
Fick ni någon fisk? Och tre. Fick ni? Vilmer fick en gös på andra kastet. Nej. Vad kul. Det största gösen var. Filmar du det här, Claes? Ja då, med drönare och med... Klipper vi in det här i klippet. Jolin har hittat ett stenhjärta, får vi se. Alltså kolla här, den här på den sidan. Mamma, jag bästar mackan. Det är lite så här knuggligt. Mamma, jag bästar mackan. Nu ska vi se om Vilmer kan kasta macka då. Jo, men några vart det. Pappa Claes har fångat en liten orm här. Kom, får du gå. Jo. Nej, den var fin. Jag sa ju det, jag ville fånga den. Hejdå, vi gjorde det. Jag är jättenöjd. Ew. Jättefina. Bloggen. Hoppas att ni tyckte om den, så tumma upp, kommentera, prenumerera. Glöm inte den lilla ringklockan. Hej då!